Gotland rider Felix Favör för Vännäs Flicka-förening. Varsågod och rid. Vi kallar in Sanna Bäckström och ber att 105 håller sig för rätt. Kom igen, galoppera! Ja, hon ska få i alla fall gå ut 8, får vi se. Ja, det gör hon. Ja, precis. Nej, men hon känner, nej, nu får det vara. Hon har ju till och med själv sagt, men det är väl att hon inte har fått motivation. Nej, precis. Jag får se om det blir en. Jag har sagt att när hon är 16 att hon inte då ska fasta. Hon är 16, det blir det nästa år. Är det inte det? Fanny? Ja. 04, 51, 56, du får hämta rosett i sekretariatet. Om hon växer med då blir vi ju